Nils Mortensen, stjåri i Baunus. Vi standa nu her tuskvöld han 23. juni og en spilder nu Baunushandel i Klaksvik. När förde du också om att flytta ut i gamla handeln här norr och i Nykjøle? Vi är små för 3 månader sedan tar vi köpte detta stäger. Ta brevet. Och det är ju inte några lögner att tøyna kanske är vånar synde värre än det var för 3 månader sedan. Har du någon haft någon niveau om att det var rätt att göra? Omgående. Tøyna gänga upp och ner och tar vi för en månad sedan bestämmer jag att bitcher ta inte ny ta för vi gångt. Men mest att det inte att folk har mindre pengar om hämta eller har det som pengar om hämta helt då? Nej, vi mäschar kunderna har men till förbruk. Mäschar nog mer på att maten faktiskt inne på. Men det tar en sån förrättning upplagt till sort. Du nämnde här Jani att detta var det för jag brukar inte så gott först och det perfekta stället jag lägger han till. Hur helt du till? Nej, det ligger bant vi inkomsten till Klaksvik. Alltså tar du för kem till Klaksvik och för ur Klaksvik. Detta sista du sagt. Så tecknar vi också vi så det några det viktigaste är en handel till kassan. Titta sista du kommer ut, det sista intryck du först. Titta samma. Som jag nämnde så har vi inte varit i de gamla hölen här i Klaksvik, men goss stor är det här kolvältingen rent husamässiga som är fram. Ja, kvart hvis vi tar gamla bonus så kan det nok være inne her 4 affär. Vi det fram fra ha 2500 vör till ha 5000 vör nummer. Så det är storbröd, öliga storbröd. Så tar vi till gagens för kontantkjatikken att vi får större höller nu. Absolut. Alltså för Klaksvik alltså vi får ha en större ubbo av vöror, alltså köttvöror och så vidare så absolut hade vi en firma. Jag skiljer att Klaksviken har tagit väl mat och jag också om att det jag kött vi får bidla vi så vidare. Och isen bitchingen har vi inte kött. Hur så gott har det inte vi få se här höllen på stanta? Jo, alltså vi gjorde en avtal om att jag tar för gång till januari månad och nu stannar vi här och byggningen lever. Så tar man se så inte öliga kött. Och så man kan inte vara vi spyrja. Här var det rattlander om att vilka om tälja av handeln eller vilka om stötterna av handeln det i landet nu? Det kan gå ske. Det vill du inte avvisa? Nej. Nils Mortensen, för att inte där hjärtaligt lockvis ner nödja handeln här i Klaksvik. Tack för det.